Ja, en ny Let's Play av med mig. Resident Evil 2, som ni säkert läste på titeln redan så. Ja. Jag har redan försökt filma en annan gång, men jag råkade inte trycka på record-knappen och nu den in en jävla grej. Men i alla fall, Resident Evil 2 till PlayStation 1. Jag spelade, var ett bra tag sedan jag spelade när jag var liten en gång. När jag hade PlayStation. Jag har precis skaffat PlayStation igen. Och jag fick det här plus ett annat spel i posten idag. Så jag vet inte om jag kommer spela det andra spelet, göra en Let's Play på det. Men det här kommer jag göra, så vi sätter igång. Vi kör New Game och vi kör Easy. Jag är så jävla ringrostig på det här. Det är inte sant. Men nu ska jag vara tyst, för nu är det intro grej. A bizarre incident occurred in the outskirts of an American suburb called Raccoon City. It was later revealed that the terrible disaster had been caused by the T-virus, a mutagenic toxin created by the International Enterprise Umbrella Incorporated for use in bioweapon experiments. The Raccoon City Police Department's Special STARS unit immediately began investigation of the affair. The case was apparently closed, thanks to the efforts of STARS members Chris Redfield and Jill Valentine. But the Umbrella Corporation's experiments were far from finished. Senare. What have we got here? Stay out here. Head to the police station. It'll be a lot safer. There! Buckle up. Okay. What's going on? I arrived in town, and the whole place went insane. The radio's out. You're a cop, right? Yeah, first day on the job. Great, huh? Name's Leon Kennedy.
Nice to meet you. Mine's Claire. Claire Redfield. I came to find my brother, Chris. Hey, could you open the glove box? Sure. There's a gun inside. Better take it with you. In one piece. Claire! Leon! I'm okay. Head to the station. I'll meet you there. Och där var den jävligt långa i cutscenen till introt som jag redan har sett en annan gång. They were parted by an unescapable destiny. This is just the beginning of their worst nightmare. Och nu börjar spelet. Nu ska vi dodgea lite zombies. I hate zombies. Sen kommer det här spelet. Det är fan omöjligt att du kommer undan. Och sen med den här kameran också, det är lite svårt att se dem. För man vet ju inte vad som väntar runt nästa hörn. Det är ju själva där var Resident Evil är. Det är i alla fall då också. Who are you? What are you doing here? Hold your fire! I'm a human! Sorry about that. I thought you were one of them. What's going on in this town? Hold on. I don't have a clue. By the time I noticed something was wrong, the entire city was infested with zombies. Oh, okay. Låsa dörrar hjälper ju när du har ett fet jävla skyltfönster. We'll take the handgun bullets. Yes, I will. Oh, nej. Nu måste vi även slösa skott på de här. Men det värsta i det här spelet är att de dör typ aldrig. Ni ser ju det. Då var det alla. Nu tar vi hans shotgun. He just stopped breathing. Would take shots. Ut på. Start med jävla mycket ammo och jag går inte fram där för en chans reser sig upp. Någon har greppat tag i benet på mig. Så nu har han död. Vi har typ tre kvar tror jag. Jag ser inte ett piss.
Hon är inte heller död. Backa lite. Så. Come at me, bro. Är han död? Då han. Han dog. Det var alla där. De dog, kör vi. Jag orkar inte med. Jag vill inte slösa skott på onödig. Onödigheter. Gå för drabba. På den här lilla catwalken antar jag att det. Jag vet inte vad jag ska kalla det. Säg catwalk. Die assholes. Så. Ingen av dem är döden. Ingen av dem är döden. Nu är de döda. Han är död men hon är inte död. Jo, det var ångest. Hahaha. Slö. De är ungefär som jag. Slö som fan. Och rutten hjärna. Grund av tv-spel. In i en buss. Vad finns i bussen? Pedobär. Vi står lammo. Yeah, I will take your ammo. Vi skjuter henne innan. Är du död eller? Hon är död. Det är en till här inne. Han visste inte vad han skulle kolla på först. Jag såg det här, men riktigt inte först nu. Jag ska kolla igen. Nej, han vill inte göra det. Nu går vi i alla fall mot polisstationen. Vi är framsteg som vanligt. Det är det här som är lite lurigt med Resident Evil-spelen. Eller man vet inte vad man springer in i. Man springer in i polisen här med zombierna och där. Vilket är jobbigt. Jobbigt. Ta den här vägen istället för att gå runt. Snabbare än så kommer vi se. Skitsamma. Och här är polisstationen. Yay. Men var det Claire?